ju stor skillnad, men det är mycket på grund av att man har ju slicks på liksom. Så men det är svårt att jämföra så, men annars är det ju otrolig racebil för att vara en vägbil. Det är bara så liksom. Det är väldigt intressant. Ja, det är kanon.